Orso Tools AB har en betydande roll inom finländsk och europeisk industri. Orso Tools är ett kraftigt internationaliserat företag av vars omsättning 60% erhålls från exportbundna projekt. Inom Orso Tools arbetar 160 personer och dess framgång baserar sig på en 100-årig tradition, kundfokuserat tänkande och ledande teknologi. Orso Tools affärsverksamhet är baserad på tre sinsemellan stödande kunskapsområden. Specialverktyg, formar, pressverktyg och jiggar. Specialmaskiner och produktionsautomation. Planering, testning och montering. Helhetsomfattande underleverans. Bearbetning, svetsning och ytbehandling. Orso Tools tillämpar inom hela dess verksamhet ISO 9001-standarden för kvalitetssystem. Kvalitetsmålsättningen är att leverera endast felfria produkter inom överenskomna leveranstider till kunderna. Det som bäst påvisar uppnådd målsättning är våra kunder, vilka representerar högsta kunnande inom egna områden, på land, i havet och i luften. Orso Tools specialverktygstillverkningstraditioner hänför sig till senaste århundradets slut, när Rosenlew OY startade tillverkningen av specialverktyg. Genom företagsanskaffningar blev Rosenlew OYs specialverktygsproduktion en del av Orso Tools. Specialverktygstillverkningen har alltså kontinuerligt fortsatt över 100 år. Den har utvecklats i enlighet med kundernas behov från hantverksindustri till högteknologisk tillämpning för industrins bransch. OYTI-fabriken har specialiserat sig på tillverkning av små och medelstora specialverktyg. Stora specialverktyg tillverkas i vår fabrik i Björneborg. På grund av vår stora kapacitet kan vi ta hand om flera till samma projekt inkommande verktyg och betjäna våra kunder med en och samma kontakt. Yrkeskunniga planerare använder sig av CAD-utrustningar vid planering av specialverktyg avsedda för effektiv produktion. Verktygen bearbetas med CNC-styrda maskiner och yrkeskunnig personal utför finishen. Fastän en stor publik inte känner till Orso Tools produkter syns vår omfattande skala av kunnande via våra kunder. I närmast alla hushåll och kontor samt i vår dagliga omgivning finns produkter i vars produktion Orso Tools har deltagit. Orso Tools spår ses i både små och stora projekt, vilka alla genomförs i samarbete med kunderna och med målsättningen en kommersiellt framgångsrik slutprodukt. I Orso Tools engineering-enheten löses kundernas produktionsproblem. Med hjälp av Orso Tools levererade produktionsautomation och specialmaskiner ökas kundernas produktionskapacitet och nuvarande volym produceras ännu mer ekonomiskt. Tillsammans med övriga enheter bildar Orso Tools engineering-enheten ett kunskapscentrum där kunnande, kapacitet och bred produktmix möjliggör leverans av omfattande helheter. Till kunderna levereras tekniskt högkvalitativa och funktionssäkra produktionssystem. Effektivast är samarbetet vid långvariga kundrelationer. Med kännedom om kundens produktion underlättas och försnabbas problemlösningarna. Tillsammans kan man göra långsiktiga kartläggningar och på grund av de möjligheter den nya teknologin medfört kan en kombination av bägge parters specialkunnande tillämpas. Orso Tools engineering-enhetens centrala kunskapsområden är inom industrins specialmaskiner, papperförädlingsindustrins automationsanläggningar och inom luftfartens olika innovationsprojekt. Till industrin planeras och levereras specialmaskiner som bearbetnings- och monteringsautomater. Monteringsautomaterna är storseriemaskiner vilkas kapacitet är miljoner stycken per år. För papperförädlingsindustrins behov planeras och levereras automationsanläggningar som hyllshanteringssystem samt övriga maskiner som har anknytning till pappersförädlingen. Leveranserna riktar sig till världens modernaste pappersfabriker i bland annat Europa, Nordamerika och även Asien. Inom luftfartsområdet samarbetar vi intimt med flygplansindustrin och med olika flygbolag.
Som en egen slutprodukt har vi skolningssimulatorerna, där huvudvikten ligger på utveckling och tillverkning av skolningssimulatorer för kundservicepersonal. Resultatet av vårt senaste utvecklingsarbete är firefighting-simulatorer, avsedda för branschens krävande träningssituationer. Exportens andel av Porso Tools Engineerings omsättning är nästan 80%. Nutidens underleverans rör sig allt mer från traditionell komponenttillverkning och mot krävande projektarbete. Nutidens underleverans är samarbete, där köparens och säljarens traditionella roller slipas så sömlöst ihop att företagen i förra verket blir samarbetspartners. Underleveransenheterna verkar i Björneborgs och Birkalas produktionsanläggningar. Kvalitativ underleverans garanteras av kompetent personal, starkt CAD-CAM-kunnande, tillräcklig bearbetningskapacitet och rätt attityd inför nya utmaningar. Porso Tools hör till de ledande företagen inom sitt område i Finland, både vad kunnandet och omsättningen beträffar. Inom Porso Tools förenas kunnandet, resurserna och ledningens företagsamhet och goda kännedom om all verksamhet inom företaget. För att vara up to date förutsätter det kontinuerlig personalskolning och trivsel. Vår personal har skolats för att fungera i vardagligt arbete enligt principen för kontinuerlig utveckling. Också regelbundna rekreationsarrangemang präglas av viljan att skapa vi-känslan, både hos personalen och kunderna. Porso Tools är ett företag vars kunnande det är ett nöje att sälja ute i världen. Med alla de områden vi representerar är vi kapabla att tillfredsställa våra kunders krävande behov på land, i havet och i luften.